Idag ska vi virka ett basvarv utan luftmaskor med stolpar. Vi tar vårt garn och gör en löpögla. Sen virkar vi tre luftmaskor. En, två, tre. Vi gör ett omslag och nedtag i den första luftmaskan. Vi gör ett omslag och drar upp en ögla. Nu har vi tre öglor på virknålen. Nu ska vi göra det som motsvarar luftmaskan i ett vanligt grundvarv. Så vi gör ett omslag och drar igenom en ögla. Gör den öglan ganska lös. Sen avslutar vi som en vanlig stolpe. Vi gör ett omslag, drar igenom två. Omslag och drar igenom två. Sen börjar vi om. Vi gör ett omslag. Och vi följer maskan ner. Och där hittar vi vårt V som vi ska göra nedtaget i. Vi har nedtag. Omslag. Dra upp en ögla. Vi gör det som utsvarar luftmaskan. Omslag. Och genom en ögla. Och så avslutar vi som en vanlig stolpe. Omslag. Dra igenom två. Omslag. Och dra igenom två. Så blir det en ny stolpe. Vi har ett omslag, följer maskan ner och hittar vårt V. Gör nedtag, omslag och drar upp en ögla. Vi gör det som utsvarar luftmaskan. Omslag och drar igenom en ögla. Och sen avslutar vi som en vanlig stolpe. Omslag, drar igenom två. Omslag, drar igenom två. Vi har nu fyra stycken stolpar. En, två, tre, fyra. Jag visar några gånger till. Vi har ett omslag, följer förra maskan ner och hittar vårt V. Vi gör ett nedtag, omslag och drar igenom en. Vi gör den som ska motsvara luftmaskan. Omslag, drar igenom en. Och sen så avslutar vi som en stolpe. Omslag. Dra igenom två. Omslag. Dra igenom två. Och så en ny stolpe. Vi har ett omslag. Nedtag. Omslag. Och dra upp. Vi gör det som utsvarar luftmaskan. Omslag. Och dra igenom en. Och så avslutar vi som en vanlig stolpe. Omslag. Dra igenom två. Omslag. Dra igenom två. Och sen sista gång. Vi har ett omslag. Nedtag, omslag och dra igenom en. Vi gör det som utsvarar luftmaskan. Omslag, dra igenom en. Omslag, dra igenom två. Och omslag och dra igenom två. Vårt slutresultat blir en fin bas med mycket stretch i, som ni kan se här. Jämför man med en klassisk start med luftmaskor och stolpar i det, så ser det ut så här. Och när man drar i det så är det mycket stummare. Lägger vi de här bredvid varandra så är de väldigt lika. Och att ha ett basvarv utan luftmaskor är bra att använda till exempel när vi virkar kläder där vi behöver ha stretch för att vi ska kunna få plagget över huvudet.